fan nu ska vi köra. Men vi ska köra med förstånd, det är det som är det viktigaste. Först väldigt roligt, men det är hårt där inne. Allt har strulat. It's impossible to get closer than 30-40 seconds. Safari-meck. Det är så. Varje sträcka så är det alltid något som skakar lös eller det händer något. Vi kom här på en raksträcka och sen så var en del av vägen så borta. Sju mil utan framhjul och slått sönder det mesta. Safari-rallyt är inte bara en utmaning på vägar utan det är även en utmaning för andra. 3 elefanter kom knallande över vägen. De var inte så uppkäftiga. De var stora. Once empty double caution, blind narrow water crossing. Visst är det fantastiskt. Det är safari. Att få vara tillbaka i Afrika, eller Mombasa, Kenya, känns fantastiskt. Det kunde man faktiskt inte räkna med när vi var här 2013 och blev snuvade på segern i vårt då helt nya projekt Race for Health. Vi har 2 bilar som vi verkligen satsar på seger med och 3 bilar till som gärna får slåss. Safari-rallyt är ett fantastiskt event där man kör 400 mil genom Kenya och Tanzania på de mest otänkbara vägarna som normala safari-turister absolut inte får uppleva. Länge lever kartläsare Per! Hurra! Det är ju en tävling som allting kan hända. Det spelar ingen roll hur du har förberett det här nere. Va? Vädret gör ju att allting ändrar sig ganska snabbt. Så det är väl det. Och sen är det alltid tufft här att komma runt utan att ha för stora problem. Det är ju massajer i små byar som står där och ser lite misstänksamma ut och det är väldigt mycket barn. Vi ser ju mycket små byar med små skolor och de är ute och hejar på oss. Och sen framförallt väldigt mycket vilda djur. Och det är ju allt. Det är giraffer, zebror, väldigt mycket kossor och getter och såna här saker. Så att, det är inte bara att ha koll på det som händer körmässigt på vägen utan det är även att ha koll på det som händer i naturen runt omkring oss. Då skulle du stanna någonstans med bilen och du har något problem så tar det kanske ett par minuter, sen är det flera hundra runt bilen. Var de kommer ifrån det vet man inte. Men kan de så hjälper de ju till. Jag har kört Safari-rallyt en gång tidigare och det var 2013. Och det för mig är ju den bästa motorupplevelsen jag har haft. Om man ser till helheten med naturupplevelser och tävling och allt samtidigt. Jag åkte första gången här nere 71 då, med Saab och sen var jag här och åkte en hel del med Audi, Ford och Nissan. Då. Så jag har väl åkt modern tappning, har väl åkt en 10 gånger och sen nu är det 50 gånger med det här klassiska. Då. We're here to create motorsport history. Det är fantastiskt kul att vara tillbaka i Afrika här och vi är ju samma gäng. Tyvärr så saknar vi ju legenden Björn Waldegård som jag själv fick träffa för första gången för 2 år sedan. Och en fantastisk människa som tyvärr gick bort i cancer lite för tidigt. Björn var ju, om människor ute på de här små byarna pratade rally så pratade de Waldegård. Det är fantastiskt att se hur saknad han faktiskt är här nere. Igår när vi lämnade ut glasögon i en liten by, vi hade rest day, så frågade jag, känner ni till Safari-rallyt? Ja. You know Björn Waldegård? Ja. Det var en fantastisk arbetskamrat
och en fin kompis. Vi höll ju på i 14 år, lite drygt, och 200 dagar per år. Så att, det var ju Porsche först då för oss, så vi åkte, och jag och Björn. Och sen var det ju Toyota, Ford och Mercedes och Citroën. Och det bästa med 70-talet det var ju naturligtvis Safari-segern för mig och Björn tillsammans. 1979 var ju det året det var VM-titel för förare och kartläsare. Tidigare var det bara för biltillverkare. Den största konkurrenten var Hannu Mikkola, och vi var ju teamkompisar både i Ford och i Mercedes. Och den sista tävlingen så gick på Elfenbenskusten, Bandama-rallyt som det hette. Då ledde vi med några poäng. Om Hannu Mikkola vann den tävlingen, då fick vi inte vara sämre än tvåa. Och det lyckades vi med och vann VM då med en futtig poäng. Så det var fantastiskt, och det tror jag var Björns största lycka i alla fall, som jag var med honom och tävla. Helt otroligt. För min del är det ju faktiskt första gången jag är i Afrika utan att Björn är med. Så det känns ju lite annorlunda, man har ingen att prata med och fråga om de här speciella tricksen, för han var ju verkligen Mr. Safari. För han har ju åkt där nere så jättemycket och varit där nere så mycket på tester. Så det inte han kunde svara på om den här tävlingen, det var inte värt att veta. Alla människor är konkurrenter och publik och fans och alltihopa. Han tog sig tid åt alla och hjälpte om de hade frågor och i tävlingar som de inte hade varit tidigare. Hur gör man här och vad väljer man kanske för däck och så. Och han delade alltid med sig. We really miss him because it would have been fun to have him here again this year. I mean, look at his record, it speaks for itself. Legend, you know, we grew up watching Björn Waldegard in the 80s, in the late 70s here in Kenya, so very sad to have lost him, but yeah, he's part of this East Africa Safari Rally legacy. Not only to me is he a legend, but everybody here in Kenya, they know him by face, they know him by name. So much so that at one point we were stopped by the traffic policeman for speeding, and the policeman came up to me and he looked across me and he said, "Oh, Björn! Is that Björn? You're with Björn?" Vi var ju konkurrenter, vi var ju konkurrenter i bilen, annars delade vi ju på det man fick reda på och kände till. För det var ju liksom avgörande var ju att köra och inte hålla på och krångla med konstiga informationer. Utan Björn, han var ju alltid ärligheten själv, så det var aldrig några problem att fråga om saker och ting. Vi gör ju det här lite in tribute till Björn Waldegard. Det var faktiskt Björn som hjälpte mig att få igång Team Tider 2008. Sen kan jag ju säga att det är andra krafter som har tagit oss hit. Men Björn, det är ett stort tomt hål efter Björn. Ja, min första tävling som jag gjorde tillsammans med Björn Waldegard. Och då frågade han precis just vad är det värsta man kan göra i rallyväg, och då sa han just East African Safari Rally, och då tänkte jag då åka dit någon dag då. Björn hade alltid med sig urväxta kläder från barnen och hemifrån, och även tiggde han på några klädesföretag och delade ut som han hade med sig till Afrika. Och det är en väldigt fin insats de gör där, Tider-teamet, och jag hoppas att de fortsätter med det. Och jag tror det är mycket utav att Björn körde för dem, det var väl deras upplägg utöver tävlingsmomentet. Att de delade ut glasögon och sådana saker. He was my rallying grandfather. I co-drove for him. He taught me more about rallying and life than anyone else. This rally is about people like Björn, and he's the biggest name in Safari Rally history. Människan Björn var helt fantastisk, tycker jag. Nu står vi här inför starten. Nu har vi allting framför oss. Vädret kommer att spela jättestor inverkan på hur det kommer att gå här och hur man har tur med lerhålen. Ta med mig det som både Björn och Stig sa till mig 2013, att låt rallyt komma till dig. Så att det var det vi gjorde sist, så det ska vi göra någon gång också.
jättetufft. Det här är ju faktiskt världens tuffaste rally. Och man ska inte bara kunna köra bil, man ska ha god fysik också. Det har vi ju absolut inget problem med. Vi fick ta det lite vackert en stund för att fick en trippelvarning och den fanns inte. Då vet man inte om den kommer ganska strax eller inte. Så att, men det gick bra. Allting gick jättebra. Vi är stabilt. Det är halt och med Porschen, du kan inte släppa på gasen, det är som att dra i handbromsen. Du kan inte gasa fullt, det är som att dra i handbromsen. Så man måste gasa lite och då behöver man rutin och våga. Och där är vi inte riktigt första sträckan på 8 dagar. Stage 1, day 1. It's hard work the next couple of days and then we'll all settle into place. Unfortunately, we had bad news that Roger has crashed. He's rolled it. We're not sure what the damage is. It's all happening as you know. Roger's had an accident of some sort, and I think he's rolled over. So we're waiting for the supercar to open the stage. We'll follow in. For sure, from the split times that we had from friends in the stage, the boys were pushing too hard. Both driver and crew are reportedly well, uninjured, just shaken but not stirred. Ja, det var en rejäl smäll. Vi kom här på en raksträcka och sen var en del av vägen som var borta. Slog i med underredet och fick ett kast och åkte av vägen. Bilen slog ner där och bottnade igenom och sen när vi får upp så lättade vi upp och rullade 2 varv tror jag eller någonting sånt där. Och hamnade här 50 meter längre bort eller vad det kan vara. Klart man blir skärrad efter en sån här grej. Oh, it's a big hit. Yeah, it's a massive roll. It's a high-speed bumpy section. It's had a massive accident, high-speed roll, a lot of body damage. We've just been looking to see if there's any major structural damage and try and assess whether the car can continue or not. On Roger's side has actually come down a little bit, and there could be a possible crack on the roll cage. It looks bad, but structurally the foundations might still be there. We just need to get the wheels turning again and drive it down the road and see what happens from there. Om man jämför med förra gången jag var här så Roger utvecklades enormt som chaufför, det lär man säga. Men sen så det gick bra och sen så oturligt nog här så var det lite, vägen var lite bortspolad där. Tror du att ni kan fortsätta eller är det här slutet? Nej, det är ju, vi får kolla buren. Om buren är okej så tror jag nog ska kunna gå och få upp det hela. Inför årets Safari-rally satsade vi stort på Race for Help. Och det är ju inte att försöka förändra världen på något sätt. Vi vill bara utnyttja den här plattformen, eller snarare nyttja den här plattformen till något bra. Nu har vi då precis anlänt till byn Mikari. Och det är första syntestet vi gör. Vi vet egentligen inte riktigt hur det här ska gå till, men vi är otroligt varmt mottagna. Det är en rest day så vi kan ta med bilar och Christer är hygglig att följa med också. Det är ju fantastiskt att komma ut i en sån här by och man märker att i den här byn så har ju alla fått order att uppför er. För man vågar nästan inte gå fram till dem och stå så snällt och tittar. Och, jättekul! Och med oss på denna resa har vi Anders och Ann-Marie från Bålsta Optik som har samlat glasögon hela hösten. Och nu ska det här då sätta igång, får vi se hur det går. Det är jättehäftigt tycker jag. När vi kommer med bilen på den krångliga vägen, om jag säger så rusade framförallt barnen ut mot vägen och vinkade.
Och när vi sen kom upp till skolan här, ja alltså vi trodde inte våra ögon. Och det här är ju första stoppet vi gör och se den glädje som vi faktiskt skapar. Den första vi fick var en äldre kvinna och hon skrek rakt ut när hon fick på sig ett par glasögon, reser sig upp och kramar om Ann-Marie. Då insåg jag redan då att det här är någonting fantastiskt. Thank you very much for everything. Vi känner för det och vi fick möjligheten via Race for Health att få åka med ner hit och göra det här och den chansen skulle vi absolut inte missa. Så att vi lät samla in ett par tusen glasögon och tvättade, gjorde ren dem och bestämde oss, nu åker vi och nu är vi här. Ja, det har varit glimrande. Stig ligger 2 och Rickard 3. Vad mer kan man begära? Jag tror Stig var 8:e bil första sträckan. Han är ju slug liksom. Han bara ligger där och väntar. Ja, det är ju första dagen på den här tävlingen så det är ju inte på liv och död riktigt då. Utan då får man väl åka och se så allt funkar lite och inte försöka göra några misstag. Ja, det har varit en spännande första dag här i Afrika tycker jag. Vi har haft 2 problemfria sträckor. Vi lyckades ta oss igenom de här mudholesen, vilket känns väldigt bra. Tyvärr så fick vi på där det var som mest sådana här mudholes stå och vänta på en bil som körde fast 2 gånger innan vi ens en gång vågade ge oss ner. Så vi tappar väldigt mycket tid på den sträckan. Men det är ju Safari-rallyt och det kommer säkert alla få göra någon gång under rallyt. Så att vi bet av det där första dagen. Det har gått ganska bra tycker jag. Vi gick bra sträcka, lite vatten på några ställen och ganska halt. Bilen sjönk så långt ner så att vi fick be folk att hjälpa oss och lyfta upp för att kunna starta motorn. Very good, Lambo! Yeah, all way, money, all way! Nu har vi blivit puttade i ett mudhole, men vi är 10:e bil in på sträckan. Vi klarade att få igång motorn. Vad säger du? Det var blött. Det är vatten i bilen. Kan se här, nu börjar allting vatten försvinna här, men jag har haft vatten ungefär upp hit. Vi hade många trevliga personer som hjälpte oss och knuffa ut bilen. Up here on the grass, that's perfect. Here. Yeah. Det gick väl okej, men stötdämpare har gått. Alltså vi fick åka lite sakta de sista 40 kilometerna. Mycket trafik, ganska fin väg då. Förutom en 20 kilometer mitt på där det var jävligt dåligt. Vi har en plan om att försöka ta det ganska försiktigt här första dagarna och bara komma in i rytmen. Det är så mycket som händer, det ser vi bara igår, nästan halva startfältet bröt. Så att, men vi kan öka, men vi vill ha lite marginal och det har vi just nu. Riktigt bra sträcka. Tyvärr så låg vi bakom en bil ungefär halva sträckan så det blev lite tråkigt framförallt för David. Blev du så arg så att du tog bort backspegeln? Det är David som blir arg. Jag har försökt fokusera på boken. Tack. Min roll som kartläsare handlar om att ge Rickard den information han behöver för att åka fort och även säkert för oss båda. Så om man börjar här då så hade man 90 meter till rakt förbi ett vägskäl och sen 300 meter senare har man höger upp i ett vägskäl. Det handlar ju mest om för att ge instruktion om vart man ska åka och hur vägen ser ut. Men sen ibland då kommer det stora trippelvarningar och dubbelvarningar. Vägen förändras, som exempelvis här en trippelvarning, blint dike och washaway efter det stora regnet som har fallit. Och då är alltså en trippelvarning, då är vägen helt borta och missar man en sån, då är tävlingen över. Så det är väldigt stor tillit mellan varandra och man sitter och räknar ner. Och Rickard han åker på fullt, ungefär tills det är typ 200 meter kvar, beroende på hur pass fort det går. Och sen nästa grej då är det 600 meter till nästa och så räknar man ner till den.
double caution, blind narrow water crossing. 800. Roboken den får man dagen innan det är dags för nästa etapp. Och då gäller det först att gå igenom här och hitta informationen, highlighta när det är vägbyten, när det är korta mått och sånt som kan överraska. Sen i tillägg till det så får vi även information om vägen har förändrat sig. Roboken görs ungefär 3 månader innan, men regnet kan göra att vägarna förändras över natten. Och exempelvis kan vi se här då att man får en trippelvarning blint dike ute efter det här regnet, eller en dubbelvarning för dike och wash away och sånt. Och då sitter man och lägger in den informationen och så highlightar man med ganska mycket färg för att liksom vara vaksam och vara på hugget och så hitta in. Ena dagen hade vi en sträcka här som var väldigt svår navigering och då är det korta mått, 300 meter till nästa grej och då gäller det verkligen att vara på hugget. De gångerna blir det här rallyt mer en navigering än förarmässigt. För åker man fel, ja då är man ju borta, då tappar man jättemycket tid. Att man kommer på de här vägarna i 200 km i timmen och så sitter man och tittar ner och man tittar enbart på trippmätaren här och räknar ner liksom 500 kvar, 400 kvar, 300 kvar. Man har inte en chans att titta på vägen utan man litar ju blint på att föraren liksom tar rätt beslut utifrån det. Och så direkt då nollar man till trippen och så börjar man räkna ner mot nästa mått. Så att ibland ser man jättemycket för då kanske man har 5 km till nästa angivelse. Och ibland så går det då är det 100 meter, 200 meter, 300 meter. Och då är det verkligen viktigt att man är på hugget och med och navigerar så att det blir rätt. Och bortsett från roboken och navigeringen på sträckan så ska man ju även hitta rätt mellan sträckorna. Och utöver det så handlar det om att kunna bilen till viss del. Går någonting sönder, ja men då ska man kunna fixa den biten. Och åtminstone hjälpligt så man kan ta sig ut ur sträckan. Oftast har man det rätt bra, bilarna är så pass starka så det är inget problem. Men däremot så blir det någon punktering, ja då får man hoppa ut och byta en punkterat hjul på rallyt. Och det gäller att försöka få till det under 2 minuter så man kommer ut före bilen bakom. Och anledningen till det är för att man inte vill åka dens damm. Då får den dammet istället och då har man tappat lite mindre tid ändå. Det är ett litet rackarspel. Att vara kartläsare är ju fantastiskt. Det är ju någonting jag har velat hålla på med i alla år ända sedan jag var 5 år. Och att då få komma här till Afrika och åka klassiska safarirallyt som man har drömt om som liten pojke. Det är ju magiskt. Vid målgång efter andra sträckan. Tyvärr började det dåligt för oss. Vår koppling fungerade inte så vi fick starta bilen på 1:an och startmotorn. En bit in lyckades vi få in 4:an och sen körde vi på 4:an hela sträckan. Och det var irriterande, det var långa, fina, snabba sträckor. 10 kilometer före mål så missbedömde vi en grop och rullade. Det var en väldigt, väldigt snabb sträcka och vi körde på bra. Hade inga problem alls. Allting flöt väldigt, väldigt fint. Och någonstans när vi var halvvägs in, vi hade 5 mil kvar och sånt där, så var det, vi hade haft ett antal varningar. Var det en dubbelvarning på ett dike och det diket det bommade vi helt enkelt. Vi trodde vi hade passerat det. Sikta på nästa kurva så kom det bara. Och det var bara styra rakt igenom, small till. Ett tvärstopp om man säger så. Jag tittade ner i roadboken när det hände så att jag var inte med alls på det. Och det tog i ganska hårt gjorde det. Så vi tappade ett hjul efter en stund och körde 5 mil plus sträckan hit till service på 3 hjul. Men vi kom hit. Jag tror jag har fått en ganska stor rekyl i axelpartiet då. Men sen det tog tvärstopp. Det gick inte så fort men 50-60 km i timmen och så från tvärstopp då. Så att det tar i lite grann. Men med den säkerhetsutrustning som finns idag så är man tacksam. Africa is tough. Really tough. As you've seen on the other car,
came in 3 wheels, and that's Africa for you. Very tough terrain, but it's fun at the same time. Race for Health, Tito cars are going, great guns. Stig's increased his lead a little bit, I think, or Richard got a puncher in the last one. 10 minuters skillnad. Hur mycket är 10 minuter egentligen, Stig, i den här världen? Ingenting egentligen. Behöver vi bara få stopp lite så är det 10 minuter borta. 10 minuter låter ju mycket, men vägarna är ju ganska tuffa, så att om någonting går sönder så är nog 10 minuter inte så mycket. Det här rallyt handlar om att inte bryta. Man ska i mål, man ska kämpa mot alla odds. Och vi har kört 7 mil på 3 hjul och vi är ganska imponerade att bilen har hållit för första dagen till servicen. Men sen att servicekillarna fick ihop bilen, det är ju mot alla odds. Så att, jag själv fick lite smärtstillande och lite mediciner av doktorn i teamet, så att nu är jag fit for fight igen. Rallying, by its very nature, is not necessarily a safe sport. We do everything to make sure that it is safe, and that starts with the way the cars are built. It starts with the equipment that the drivers are wearing. Because we're covering such big distances, we need to be able to make sure that there's a means of communication. So this year we have a tracking system fitted to every car and every emergency vehicle, but the tracking system has a panic button available. The idea is if the drivers need medical help as an emergency, they press and hold the panic button. This will immediately trigger in race control. Race control are able to give us the exact GPS coordinates for the location, which means that we can immediately attend the scene. Normally our response is within a matter of minutes, but obviously with very long stages, there are certain areas that we know are of a higher risk, and I will spend more time in those areas. We probably run the total distance of a 3-day World Rally Championship every single day. It's an endurance event, so day on day, as the cars are being worked harder, the drivers are being worked harder, concentration, keeping your hydration levels good. This all has an impact, which is why we now build in a rest day halfway through the rally, not just for the cars to be fixed, but also to make sure drivers and navigators are fixed as well. Det är ju fantastiskt vad vi med rallyt, Safari-rallyt och projektet Race for Health kan göra. Nu är vi i Tanzania och gör människor glada. Det är någonting unikt, skulle jag säga. Under rallyt så transporteras vi till de platser där vi ska vara, och vi har sett slutet på en fartsträcka under hela tiden. Det är allt vi har klarat av. Och det var transporter och det var syntester hela tiden. Men det är roligt. Överväldigande. Men väldigt roligt att kunna hjälpa till, och man ser hur glada de blir. Det finns så många begagnade glasögon i byrålådorna i hemmen som ingen använder. Och vi gick ut till och med annonser och sa att vi tar emot era glasögon och berättar vad vi skulle göra. Och det blev överväldigande. Folk kom in med glasögon, och vi ser ju att folk behöver det här. Jag tycker att det är viktigt att kunna hjälpa människor. Behöver support. De kan inte skaffa glasögon, få hjälp på annat håll. Det är ju faktiskt rörande på något sätt att en liten idé hemma i Sverige kan ge ett sånt otroligt resultat. Att så lite där blir så mycket här. Many people here, they need your help. We have registered more than 200 people. We cannot manage to give or to dispense glasses for all of them today. Maybe you can extend the time. Idag är det tveksamt om vi hinner med alla. Det är lång kö, och jag tror skulle vi hinna med alla så får vi nog sitta här till 9-10 ikväll, och det kommer inte fungera för då är det mörkt.
Det är inte så lätt. Det är mycket gråstarr, mycket torra ögon, kanske infektioner. Det är alltid svårt att säga när man gör en sån här screening. Men absolut, och de flesta har ju inte möjlighet att gå till en ögonläkare. Kuona mbali sina shida, ila kuona karibu maandishi kwa madogo sio vizuri. She can't read the small letters. Okay. Race for Help är ju bara ett ord egentligen. Det är ingen organisation utan det kan vem som helst använda. Men den röda tråden är att göra något med motorsport. Det är ingen samhällsfråga, det är bara låna namnet och göra någonting bra om ni kan. Så att vi gör lite små projekt här och där och det är väldigt uppskattat och det ger ju resultat. Och det här är ju ett typiskt exempel där man kan mäta resultat. Jag talade med managern och han sa, kan vi snälla utöka detta till imorgon också? Så vi får försöka göra det. Det är många äldre här som har förmodligen gått väldigt lång tid och sett dåligt som får ett nytt liv. Absolut att det förändrar deras livskvalitet, det är helt klart. Jag är så stolt över det här och jag är så tacksam för det arbete som Anders och Mary har gjort. Idag är det ju vilodag, så nu ska vi åka in på något safari här och se alla möjliga konstiga djur i Ngorongoro National Park, en stor vulkan. Och vara resledare för det här gänget, det är ju ganska enkelt. De ser rätt tysta ut idag. Så att det... Rickard Göransson är en fighter. Som person är Rickard en väldigt varm person. Trots att han alltid vill vinna. Och det spelar ingen roll om han kör racerbil, rallybil, springer, cyklar. Han har en sån otrolig vinnarinstinkt. Han kommer göra allt han kan för att vinna det här. Och min största fasa just nu är att Stig och Rickard spänner bort sig för att de ska slåss mot varandra. Så jag hoppas att de backar av lite. Och det existerar inte något teamordra i det här teamet. Men känslan är ju fantastisk. Att det lilla svenska teamet ligger på topp. Vi är etta, vi är tvåa. Det vore katastrof om ni slår bort varandra i det här. En av er ska vinna, det spelar ingen roll vem. Men se till och grejer. Fan David, då får ju vi chanser. Som det är nu, så nu tävlar vi tillsammans och krigar mot varandra om topplaceringen. Men för mig är det här Stigs rally. Men klart vi ger han en liten match. Stig har ju faktiskt varit en person som har hjälpt mig i min karriär när jag började att tävla hemma i Sverige. Och Stig har jag frågat mycket grejer om genom åren och det är inte alltid man får utfyllda välformulerade svar men besitter enormt mycket erfarenhet. Du blir inte stressad nu när Privå ligger hemma och pluggar? Ja, lite grann kanske, men sen samtidigt ibland är det rätt gött att bara få släppa allting och börja om från noll. Stig är en ganska speciell person. Ibland kan man tycka att han inte säger så mycket. Men jag har märkt att hela teamet har kommit varandra närmare. När det väl öppnas upp är det fantastiskt att sitta och lyssna på alla Stigs historier. Han pratar bara rally och för mig är det ju jättekul att lyssna på alla historier och så vidare. Och jag har fått lite tips av han också. Han är ju outstanding. Han är ju riktigt, riktigt duktig. Det går så jävla fort så att det är otroligt. Christer är ju en kille som lurar i vassen lite grann. Göteborgare som är cool. Tar det här på lagom allvar tror jag. Men tycker jag med den ringa erfarenhet han har gör det riktigt bra. Jag förvånas faktiskt över hur snabbt han kör trots att han har kört så lite. Oerhört varm och vänlig. Det här är ju fantastiskt att se. Det här är något jag aldrig har upplevt i hela mitt liv. Att få stå och se en stor krater mitt i Tanzania som är en världskänd nationalpark. Det är helt grymt. Detta är paradiset. Helt klart, paradiset i Tanzania. När man kommer ner här, det känns som
Tiden har stått still. Ingen har gjort någonting. Vi har nu spenderat en halvtimme här nere i kratern och det är absolut obeskrivligt. Vi har säkert sett 20 olika djurarter och det finns inte ord för att beskriva detta. Vi har fått se alla djur. Toppades av lejon. Det här är grejer, Christer. Vilken upplevelse. Helt fantastiskt att komma så nära alla djuren. Det är helt obeskrivligt egentligen. Mållöst måste jag säga. Jag har aldrig upplevt ett safari tidigare. Det finns bara ett sätt att vinna det här rallyt på. Och det är en devis som jag inte lever efter själv. Jag tror inte Christer heller och framförallt inte Roger. Det är stanna vid varje varning. Alltså trippelvarning. Om du skulle lyssna på mig så skulle du faktiskt stanna. Men det är liksom, det där med att lyssna är rätt svårt. David är en spelevink. Men för han är ju fantastiskt trevlig. Han är ju alltid på väg någonstans hela tiden. Hjälper till och fixar och donar. Så han är lite ankaret i gänget här. Och han vill ju att alla ska må bra. Det gör han väldigt bra. David är ju en energirik människa som har varit med och sett till att det här har kommit till stånd. Att vi är här överhuvudtaget och jobbar hårt med Race for Health. Vilket jag tycker är fantastiskt. Sen ute på vägarna så är ju David lite het. Har ju lyckats köra av vägen lite grann och vi körde ju Safari Rally för 2 år sedan och då på alla bilder så såg man den som hoppade högst och sladdade mest, det var David. Ja, Roger är ju med också, men han har ju haft en jäkla otur. Han är en tävlingsmänniska, liksom alla. Och jag måste ju understryka att det råder ju inget tvivel om att det är Roger, Christer och jag som tävlar mot varandra. Och gör man fel, då är ju inte Roger sen på att trycka till en lite. Och han kommer ju få ta med sig resten av livet att han har kört det kortaste safarirallyt genom tiderna. 1,8 mil. Roger är ju en fantastisk människa som jag har haft förmånen att lära känna eftersom han har varit min teamkompis i STCC de sista 2 åren. Så vi har haft mycket kul tillsammans och ger otroligt mycket inspiration i vanliga livet och även mycket glädje i teamet. Dagen har ju varit riktigt grym att få se djuren i sin rätta element. Det är fantastiskt. Den här dagen var helt otroligt. Vi fick köra själva och göra safari med Rickard Safari Göransson. Vi har ju sett elefanter, apor, lejon framförallt. Antiloper, gnuer, bufflar, hyener, pierre, hundar och toppen dag. Så vilodagen är över, så nu kör vi vidare. Fantastiskt, det är nästan som man inte tror det är sant. Nej, nu så är den lite lagad och svetsad och sådär och nästan nymålad. Den ser påfinnande ut ungefär som Hedi Harrys bilaffär. Nu ska vi köra ikapp lite. Pulsen börjar stiga nu inför starten och det är en kort men tuff sträcka som väntar oss. Så det blir spännande. Hur mår du då? Jättebra. Sitter i en rallybil kan inte må bättre. Ja, det känns ju fantastiskt att Roger är tillbaks. Det var ingen dålig smäll. Bilen fick otroligt omfattande skador. Mekanikerna har varit helt fantastiska. De har arbetat dag och natt. De har varit ända nere i Mombasa och vänt med bilen. Jag är otroligt tacksam. Det är det här som visar att det är ett team och allt funkar när det är som tuffast.
när jag nu ser hur bra Roger kör, då är det inte riktigt lika kul att ha honom tillbaka, måste jag säga. Nej, skämt åsido, det var bedrövligt det här. Robin och Roger gör ett fantastiskt bra jobb. Och hade de kört så här hela rallyt, då vågar jag säga att det är en topp 5-placering. The school started in 2011 and it has 6 teachers. That teacher is out, but I'm here as the deputy teacher. We have got around 318 pupils. It is a good school, but we have a problem of shortage of classes here. And most of the community are not good at that. So we have several challenges here. Thank you. Nu ska vi se om vi kan få någon att börja med att våga sitta i bilen. Det tror jag är lite spännande för dem. See if you can jump over there. Easy for you. Ready? Kuna watu kama 400-500 katika mji wetu, na hapa tuna wanafunzi takriban 400 ambao bado wanaendelea kuja katika shule. Sema kuhusu nyinyi kuja, sisi twafurahia na twapenda muendelee kuja hapa kwa sababu hii ni shule changa na inahitajia msaada. Kwa hivyo sisi kila mkija huwa ni vizuri sana. Such, you know, you have to be, yeah, so you won't hit the car, and then you have to go out and change tires all the time. And nej, det var en kille som satt lite för sig själv och läste en bok och plugga, och alla andra hans kompisar var framme, så vi tog chansen att bjuda in han i bilen. Come on. Yeah, come on now. Sit in the front seat. Jag tvekar lite först, men jag gillar det. Come on with me. I take it. Come on. Ja. You're a rally driver. You're a rally driver. All right. It's good. Okay. Yeah. Great. Put this on. Do you think this is better? Yes, this is better. Yes. Det vore ju rätt skönt om det liksom lyckades att få till det här nere då, för det har jag aldrig varit där då. Det har ju varit 2-3 här nu flera gånger. Så vi får se. En dag kvar nu. Ja, inför morgondagen så Demevius som låg eller ligger 3 hade en liten incident idag, så att han har tappat ganska mycket tid. Så nu är det väl egentligen bara jag och Stig där uppe i toppen. Så nu gäller det bara att ta bilen safe to home. Och sannolikheten att Stig vinner är ju jättestor. Eller det är ju Stigs rally det här. För mig är inte det här tävlingen det viktigaste, utan det är äventyret och övervinna sig själv. Att köra på de här vägarna och få den här naturupplevelsen. Nervous, keeping everything crossed that the cars are going to come through safe with no problems. It's a long day today still, even though it's the last day. There's a lot of road miles, there's a lot of stage miles, 3 stages, and the 3rd stage is a long one, over 100 kilometres. They've done 7 days of very hard rallying already, and with only 2 hours every evening. To keep them running at their best, then inevitably they get a little bit worn out towards the end of the rally. There's still a long way to go. 200 kilometers to do today. An awful lot can happen in that time. Björn Waldegård är ju väldigt känd här, och det var många som förväntar sig att se honom och köra rally, för att han var ju
en känd svensk här under väldigt många år. Men inte alla vet om att han faktiskt gick bort för ett år sedan. Allt har strulat. Först så på vägen hit så stendog båda tripparna för Emil. Och sen skulle vi starta sträckan. Nu gick inte min dörr att stänga så vi fick åka med upp en dörr hela sträckan. Och sen pajade hans tripp igen. Och sen var det pyspunktering vänster bak. Så ja, det var en händelserik start. Det märks väl på alla att man börjar närma sig slutet. Det har varit en lång tuff rally och saker och ting börjar hända. Man kollar på andra bilar, det går sönder nu. Gör det. Men i morse så åkte vi en halv VM-tävling på en sträcka så att det händer mycket grejer nu. Det vore väl tusan om det inte skulle fixa det här i teamet. Och den ställningen som råder nu är väl stor sannolikhet att vi ska kunna hålla. Om bilarna håller ihop. Var har du konkurrensen just nu då? Är det från Rickard eller är det från det miljö bakom? Ja, men det är väl Rickard som är närmast och det är väl det i första hand då. Ja, än så länge är vi nog snabbast på sträckan så att det går bra. Ja, det här är inte kul. Men nu är han gjord i alla fall. It's just shaking now. He'll be here. He'll be here. Första svensken i ett svenskt team som vinner East African Safari Classic. Ja, det måste kännas skönt för teamet också. Det är helt makalöst. Det är fan vad skönt. Hur glad är du? Nej, men det känns ju bra. Det gör det. Får vänta lite vad man ser så man hinner fatta. It has been 9 really long days, so still don't realize this is finished, but I'm so happy for the team and I got the opportunity to do a rally with Stig. Det är dramatik här. Växellådan gick sönder på sista sträckan så vi är bara fjärde växeln och vi vet inte om vi kommer in till serviceparken. Andra platsen är inte säkra förrän vi rullar över målrampen så vi får se vad som händer. Vi kom hit. Vi fick stressa genom trafiken och tuta och blinka för att inte stanna i de här små byarna. Men det känns riktigt skönt just nu. Och jag är väldigt glad för Stig som fick vinna det. Nej, det är riktigt tråkigt att det varit det där som det varit på första sträckan där, för annars tror jag vi har varit med väldigt bra uppe i toppen. Vi har garanterat varit topp 5, det är helt övertygad om, för det går riktigt bra nu. Hur kör han? Nej, jag har blivit skitduktig, så det är jävligt roligt. Och hur läser han? Ja, han läser som han gjorde i skolan, vet du. Han får några guldstjärnor också. Grabben. Härligt! Ja, efter allt vi gått igenom. 3 hjul och nästan rullat framlänges och satt ner i ett dike. Och utan vår kära teamchef så hade vi inte stått här. Utan han drog upp oss. Så att det känns underbart att avsluta rallyt. Att bara komma i mål är väl en vinst i sig? Ja, jag tror vi är topp 30 också med alla de problemen vi har haft. Det gnisslar överallt efter sista hoppen. Jag trodde aldrig skulle ta slut. Nej, det är jävligt skönt nu. Om du skulle summera Afrika det här året, vad skulle du säga då? Vi har varit med om precis all skit man kan vara med om. Men vi har slitit, vi har tagit oss i mål oavsett vad som har hänt. Och Mattias är jävligt bra att ha med sig. Så att, vi har gjort det bra tillsammans. Fantastiskt skönt. Det är absolut ingen självklarhet att det här ska gå hem. Och grattis till att vara den teamchef som
som vinner hela det här. Så roligt, fantastiskt. Och det är ju första svenska team som vinner någonsin. Och dessutom 2:a. Och är det någon som förtjänar det så är det ju Stig, Björns gamla vän.